Tjenare mitt folk, jag är tillbaka med en till del. Och hörni, jag tror jag har listat ut ungefär vad det är jag ska göra. Jag gick tillbaka ner till den här grottan här, för jag tänkte det måste bli en sån ting här. Och så kommer jag tänka på de här två här. De här två guldblocken. Och jag testar att sätta ur redstone här. Och det verkar som att det är någonting här. Alltså det är någon redstone bakom som sätter igång den här. Så tanken slog mig att... Om jag hade tre redstone här, så borde det liksom strömmen gå till den. Och det är kanske det som är meningen, jag vet inte. Men det måste finnas mer redstone här, jag fattar inte. Har jag missat någonting eller? Jag vet inte. Jag har gått ner här. Måste finnas någonting mer som jag inte har sett. Kista eller någonting. Där uppe har jag gått. Ingenting här inne. Eller? Eller va? Vänta nu, här har jag inte varit. What? No, jag tänkte väl att jag hade missat någonting. Det... Gud, det här går segt. Vad kan den knappen ha gjort? Kan man tro? Kan man undra? Kan man misstro, höll jag på att säga. Okej. Ska jag upp hit eller så? Hit. Här? Men, titta! Alltså, och sen är det här rummet, vänta. Jo, det här rummet. Måste jag missa någonting här med då, alltså. Någonting här. Och jag hatar det här, lummet. Hatar det här lummet. Får inte dö nu. Får inte dö nu. Oh my god, jag har fortfarande kvar mina redstones. Alltså, man blir lite så här rädd när det händer. Man kommer förlora all redstone eller inte. Men det gjorde jag inte. Okej, testa en gång till då. Det här är sista försöket. Nej, jag bara skämtade, det är inte sista försöket. Men det kunde vara ett. Nej. Okej. Okej, nu ska vi se. Okej, nu ska vi se. Där med. Oh my god, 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 okej. Jag lever. Jag bara väntar till jag brunnit klart här, för jag vill inte riskera att brinna ännu mer i alla fall. Brinn klart. Så kan gå vidare. Shit. Det var nära ögat. Jäkla. Okej. Sen dit va? Japp. Sen hit. Okej. Nu måste det varit någonting här med ju. Här! Jag tänkte väl det. Hur kan jag missa allt det här? Alltså jag har bara varit, måste klara det här, måste klara det här. Nu ska vi se här. What? What? Okej. Jag tänkte väl det. Vad är det här nu då? Är jag i himmelen eller? Hur? Vad är det här? Hello, I am the priest of this village. And this is our sacred tree of Algasid. The legends say the tree grew down here despite there being sunlight. Being no sunlight. This is an amazing place. Vincent told us... you would come. He said it's unlikely event of you reaching here. I should tell you to just take it and leave. Not the tree, of course. What he left for you. What did he left for me? En bokhylla. Nej men. Kunde varit det. Alltså väldigt fin väldigt fin trä måste jag säga. En till kol. Vad ska jag göra med den då? Nu har jag två kol. Alltså va? Vad ska jag göra med det här då? Nu måste jag ju vara klar här nere. Det känns så. Det är ingenting jag kan bränna med kolet. Det är väldigt...
Säg inte att jag fastnat nu igen. Alltså, det är skitstörande. Varför går jag in hit för... Ska inte bränna någonting? Jag ska bränna kött eller någonting? Nej. Men nu har jag ju två kol alltså. What am I supposed to do with two coal? Maybe I can put them together and make a machine of some sort. I don't know. But let's find out. Så inte att... Alltså jag ska ju hit på något sätt. Vad är det här? Ska jag typ trycka på de här någonting? Jag vet inte. Kan testa. Men det går nog kanske inte, men... Kan testa att slänga slime på dem. Det har jag många utav. Det kan inte gå så bra. Nej, men... Nej. Alltså jag undrar... Det är inga ugnar det där, va? Eller är det det? Jag ser inte riktigt. Är det ugnar det där? Tänk om jag skulle... What the fuck? Alltså jag har ingen aning alltså. Jag ska inte... Jag måste dit ju. Alltså jag är ledsen nu. Jag måste ta en paus. Jag måste lista ut hur jag ska göra. För det... Nu har jag kollat igenom hela mappen alltså. Två kol. Man kan med två kol. Man kan bränna med två kol. Hörrni, jag återkommer strax. Jag måste få lite tid här och lista ut vad jag ska göra. Jag är strax tillbaka. Tjena hörrni, jag är tillbaka. Och okej. Det här är vad jag ska göra egentligen. Jag har kollat upp det här nu. Jag lyckades lägga ett kol i den där. Men det där är alldeles för långt in för jag skulle kunna lägga där. Och jag antar att tanken är att jag ska lägga båda kolen i de här ugnarna. För det är en ugn i varje vagn så här. Så tyvärr blir jag tvungen att göra så här. För jag... Oj, shit. Gamma mörda. Jag är ledsen nu, men alltså... Kom igen. Där. Så ska man göra. Nu ska vi se. Nu kan vi ju slänga den här. Så jag inte har dubblett utan så att ingen misstänker att jag har liksom fuskat. Men det fanns inget sätt att klara det annars. Så. Nej. Tvåan. Där. Okej. Alltså shit alltså. Okej. Då ska vi se. Det gäller att inte råka putta in dem här innan. För då finns inget sätt att komma åt dem. Okej. What is this? Oh my god. Det här ser inte roligt ut. Här kanske? Ja. Okej. Till labyrint förmodligen, men jag vet inte. Okej, en knapp. Vad gjorde den då? Ja, han öppnade den stenen där borta, okej. Där kommer jag inte in. Och här kan jag komma. Kan jag komma? Nej, men... Okej, här. Här fanns det två vägar. Här är den dörren ju. Jaha, det är nog typ en utväg förmodligen, men jag... I don't know. I don't even know. A minecart. Som den kommer ju få användning för. Hit kan man gå med. Is. Vad kan jag göra med is? Kan jag ta sönder is? Kör jag inte i adventure mode? Jo. Tror du inte jag kunde ta sönder isen? Antar det. Jag kan ta sönder glas och is tydligen. What am I supposed to do? Ska jag på något sätt få lavan och hamna i isen eller hur? Vänta, det finns ju railroad där ju. Ska se. Ut, okej. Men jag måste ju på något sätt komma in dit ju. Ja, jag måste nog gå igenom lavan då. Vänta, okej. Jag måste offra mig. Nej, inte offra mig, men åtminstone nära på att offra mig. Shit. Igenom. Okej. Hila dig. Hila dig. Vad är det här då? Kan vi kolla den här först kanske. En torch.
Alltså, varför är det så randoma grejer? Vad ska jag göra med de här två sakerna? Alltså, seriöst. Ska den vara på, eller? Och jag där i. Eller inte. Det här är uppe i någonting, men... Ska jag... Hur kommer jag upp dit då? Jag måste förbi den isen ju, men alltså... Ja, vänta! Vänta! Kan jag ta loss den där kanske? Ja, det kunde jag. Just det, vänta nu. Okej, jag kan ju smälta isen med fackla ju. Det tänkte jag inte på. Nu går upp hit. Ska se. Där! Smält is! Smält! I want you to melt. Går inte det eller? Men det måste ju gå. Ja, jag bara väntar tills det funkar då. Is ska väl smälta? Om man sätter en fackla bredvid. Jag tror det alltså, jag vet inte. Då sätter han här istället. Nej, det gick inte. Måste sätta den där då alltså. Kan inte sätta en minecart då? Nej. Ja, jag bara står här då. Eller gör det här, vänta på det här. Ska jag... Skulle kunna gå och sätta den här i så länge. Oj, shit, jag dog. Nej, jag är här nu! Nej, jag är här nu! Nej, jag måste gå tillbaka hela vägen. Det var inte så långt i och för sig, men... Jaja. Who cares? Who cares? Who cares? It's a long way to the end if you wanna rock and roll. Well, that's a long way to the top if you never can. Det var min version. Okej. Okay. Isen är fortfarande inte smält eller? Jo, den är smält nu. Men ena blocket är smält. Öj, upp, upp. Så, nu är det bara att sätta den här under ju. Eller? Haha, det här är så coolt. Nej, men ja. Men kom igen. Jag kan inte krypa under någonting så länge. Jag måste vänta. Smälter verkligen en fackla i is? Ja, men det måste den ju göra eftersom den gjorde det på förra. Men jag vet inte om det... Det känns så konstigt. Och brukar det inte bli typ en vattenpöl av is? Kan inte sätta den där bakom. Nej. Ingenting där. Ingenting. Ingenting där. Den knappen har jag tryckt på. Men jag fattar inte. Vad ska jag göra med minecarten egentligen? Jag fattar inte det. Någonting måste ju minecarten vara till för. Den har fortfarande inte smält. Alltså, holy minecart. Ska jag in hit, eller? Igen. Jag ska inte... Jag måste ju sätta den där på. Eller? Jag har fortfarande mitt armor kvar av någon anledning, men... Alltså, den där vill inte smälta, alltså. Den vill inte smälta. Ska jag inte... Vad är den här till för egentligen? Ska den in i lavan på något sätt eller? Skit i det. Ta upp den här igen. Den verkar inte vara till så stor användning så. Nu har isen smält ju. Den har smält nu. Så himla nice. Då går vi upp. Isen har smält och jag är så glad. Nu tar vi med oss facklan, jag vill ha kvar den. Okej, okay, då så. Då har vi med oss en minecart med. Inte för att jag vet vad vi ska ha den till. Okej. Okay. Det var ju onödigt att hoppa till där, men... Du. Det här är läskigt. Where am I? Earth. Oh my god, letter.
kan det stå här då. To whom this may concern. It seems my efforts to hide my whereabouts and cover up my tracks have been in vain. If you are reading this, it means that you have solved all my puzzles and challenges. I have escaped to Earth, as you might have read in my journal. It's so stupid of me to leave it behind. I should have gone back for it, but it was too risky. You are smarter than I thought you would be. I thought no one could get past puzzles, my puzzles. But you are here now, and you might just catch me yet, Vincent. Okay? Earth! Spännande. Okej. Okay. What? Hej, ko. Är jag på jorden nu alltså? Okej. Okay. Vad är det här? Vad är det här? Va? This is a small town in western Pennsylvania. Oft called Agorbury. We live in peaceful life here. But there aren't many of us, but that's all changed when he came. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag trodde spelet var slutad, men det, eller inte spelet, mapen var slutad, men det här är någon som har suttit. Ingenting här eller? Kan ju lika gärna kolla med. Jag missade ju sist jag skulle kolla en sån så. Okay. Help us, please. Ever since he came, our life has been miserable. He won't let us have any contact with the outside world. He's crazy. Okay, jag ska hjälpa er. Det är lugnt. Tror jag. Här var det ett simpelt sovrum. Varför måste det vara knappar på alla dörrar? Varför kan det inte bara vara trädörrar som vanliga människor? Vad är det här då? Vincent went into the research facility and has it come out in a few days. I think he's up to something. You must go and stop him. Okej. Han hade en klocka, men det vill inte jag ha ändå. Så. Du ingenting här? Nej. Okej. Och. Här var det en stege. Ingenting där. Det var väl ingenting där va? Nej. Här! Lampa, det är bra. Det kan vara bra att ha. Jag ska stoppa honom. Det bara lugna dig. Jag måste hitta alla gömda grejer först som kommer finnas här. Oj, shit. What? Vad hände? Okej. Vad är det här nu? Det här var ju mysigt. Varför är allting vitt i den här staden? Varför? I don't understand it. Här fanns det ingenting heller. Nej. Men då så. Då går vi till vad jag tror då kallas huvudbyggnaden. Eller. Här var någonting med. Nej. Okej. Då måste det här vara research facility då. Ja, det står det där. Här var det vatten. Vad är det här? Oh my god. What? Letter 2? To whom this may concern. If you are reading this, it means I am long gone. Sorry to have make you go through all that. Just to find me gone. But I don't plan on being caught anytime soon. I have escaped to a remote region of Earth. Region. Where I ensure you I will not be found. I have left you at last a little pussy though. A lost little puzzle. There are two levers in front of you. One lever drops Noah into the lava, but the other one saves him. You must choose one, though. Because if you don't, and just leave, Noah will die. You don't want him to, do you? Let us hope you choose the right one. What the fuck? Jag vill inte döda dig! Men... Oh my god. Det här är avstörande. Den kanske? What? Var det rätt? Okej. Okay. Letter 3. Ha! It worked!
But making you pull that lever, I have transported you into this boat, which is headed toward a remote island in the Arctic. I have to do this to you. I can't risk you finding me, you see. But good luck with the rest of your life. I expect you will be spending it alone on that island. I have left you the necessities, and let me assure you, there will be no escape. This was fun, though. Thank you for giving me a challenge. You were better than I expected you would be, Vincent. Next, coming soon. Island of Mystery. Okej. Men jag antar att det var allt då. Det verkar inte vara något mer här. Och här verkar det ju vara ganska tomt. The Island of Mystery. Of course I will be playing that map. Om jag har tid. Nej men. Ja. Jag antar att det var allt. Men tack för att ni har tittat på den här serien. Jag sover lite. Glöm inte att gilla videon som vanligt. Skriva en kommentar som vanligt om vad ni tyckte. Jag ska se om jag kan lägga en länk i descriptionen till om ni vill ladda ner mappen. För det är klart ni vill det när ni har sett den här. Så syns vi i en annan serie. Det här är Saxfampo som loggar ut.